celldelning och korsningsschema. Det är det vi ska gå igenom nu. Och man kan väl säga att celldelning består av två typer av celldelning. Det är mitos och meios. Så mitos är ju den här somatiska, alltså kroppscelldelningen. Och sen har vi meios av könsceller som är då spermier och ägg. Och skillnaden är ju att i en meios så får man ju ytterligare ett delningsled bestående av haploida gameter då, som har en halv kromosomuppsättning. I en mitos så får man ju två celler som är identiska genom en replikation då. Så man får en fullständig kromosomuppsättning där. Då är cellerna diploida. Men först så tänkte jag att vi ska titta lite på cellcykeln då. Cellcykeln är cellens liv kan man säga. Och den varierar ju beroende på vilken typ av cell det är. Så det finns ju celler som lever några minuter. Och sen finns det ju skelettceller till exempel som lever väldigt lång tid, kanske ett år. Men de flesta celler byts ut ganska snabbt i kroppen. Och det sker genom replikation. Så många celler byts ut för att de helt enkelt inte fungerar så bra längre än så. Så att de cellerna som ni hade när ni föddes, de har ju i princip bytts ut då. Det finns möjligtvis vissa celler som har en väldigt lång livstid som är kanske hjärnceller eventuellt. Men det låter jag vara osagt då. Så syftet då med cellens existens, det är ju att dela sig. Och det här kan ske ett antal gånger beroende på vilket cell det är, men generellt sett så finns det då en horisont för hur många gånger en cell kan delas innan den blir så förstörd att den inte kan fungera mer. Så att för varje delning så försvinner ju lite DNA då. Och då vid ett stadium så kommer det inte vara möjligt att producera en ny cell då. Men man kan dela in det här då i fyra faser. Först är G-fasen, G1. Och sen är det syntesfas. Och sen är det G2-fas. Den är snabb tillväxt då inför en celldelning som är själva M-fasen eller mitosen då. Och det kan ju vara meios om det är en könscell. Men mitos är ju det vanliga då i kroppen. Så i början då i G1-fasen. Så är det en tillväxt som sker. Det är en ny cell som har bildats. Den förbereder sig för celldelning på sikt kan man säga. Men den är i princip i normalläge kan man säga. Sen så finns det då en syntesfas. Och det är den här. Och då kommer det att fördubblas DNA. Alltså det blir en DNA-replikation. Som vi har pratat om innan nu då. Och sen kommer vi till G2-fasen, då finns det dubbelt DNA i cellen och då fördubblas också cellen innan den delar sig. För det krävs dubbelt så mycket cytoplasma och dubbelt så många mitokondrier och dubbelt så många organeller generellt då i cellen. Så att den blir väldigt stor här och sen så sker en celldelning i M-fasen då, i mitosen, och det sker genom fyra olika steg. Om man tittar då på cellcykeln igen då, och tittar specifikt då på mitosen, så delas den in i olika steg då, det är fyra stycken. Så i den här bilden då, den här diagrammet, så kan man se den här cellcykeln igen nu då, att vi har G1 här och sen har vi G2 där. Och sen så har ni S-fasen här emellan då. Och sen så kommer vi till M-fasen som är de här fyra stegen. Mitosen. Och det första som sker då här är ju att i G2 som ni kommer ihåg så har ju cellen fördubblat sin storlek. Så det första som sker här är att cellkärnan då löser upp sig. Och sen de här dubbla DNA-uppsättningen då som ligger i cellkärnan ska dras isär till två olika poler i cellen i steg 2 här då. Och då ligger allt DNA i kromosomer så att det inte ska skadas.
Och det ligger då i mitten av cellen. Sen så förflyttas det till varsin sida av cellen med de här två polerna genom proteintrådar. Och sen så kommer vi då till tredje fasen. Där de faktiskt dras isär då av de här trådarna. Så här så förbinds de här trådarna i andra fasen. Och i fjärde fasen så ligger då kromosomerna på varsin sida i cellen. Långt ifrån varandra i kromosomer. Så DNA är helt åtskilt nu, det här som har dubblerats eller replikerats. Och då kan det bildas nya cellmembran för cellkärnan då. För varsin cellkärna. Så det blir två stycken cellkärnor för de här nya kromosomerna. Och sen så sker då slutligen en celldelning av själva cytoplasman och mitokondrier och organeller, andra organeller och sådär. Och då är vi inne i slutet då. Så då har vi liksom gått igenom en cellcykel fullständigt. De här två olika celldelningarna då som finns, det är ju mitos och meios som jag sa. Här är en schematisk bild för det här och hur det ser ut när det gäller alltså kromosomerna, uppsättningen då. Så i mitosen, alltså den här celldelningen som sker för majoriteten av kroppens celler, de somatiska cellerna, då är de från början då diploida och sen så ska de bli diploida fortsättningsvis. Och därför så fördubblas ju det genetiska underlaget då genom replikation. Så i den här figuren så kan man då se att i början så har vi då en diploid cell, 2N. Det betyder att det är två kromosomuppsättningar då, 23 stycken från mamman och pappan. Och det är alltså 46 då kromosomer totalt här. Så att det är ett N motsvarar då 23 kromosomer. Sen så blir det dubbel uppsättning här då av de här kromosomerna. Och det innebär då 4 N. Alltså 4 gånger 23. Och sen så har vi då en dubblering eller en delning av det här då. Och då får vi fram det här med att vi har två stycken såna här celler som är identiska. Sen så har vi då själva meiosen och den är ungefär likadan fast det är lite annorlunda upplägg här. Och skillnaden är då att vi får haploida celler. Så vi har två stycken N här och sen så dubbleras det då till 4N precis som här. Och sen så sker också en delning här då som vanligt som är mitos. Men sen så delar sig ytterligare de här i ägg eller spermie blir då de här gameterna då. Så det blir haploida celler. Så att där får vi då 23 stycken kromosomer i varje sån här cell. Okej, nu har vi gått igenom celldelning. Nu ska vi titta lite på det här med korsningsschema. Gregor Mendel är väl han som anses då vara genetikens fader lite grann. Han levde i Österrike, han var munk. Och det var på 1800-talet. Han korsade då avla, ärtor och bin. Då gjorde han olika scheman med olika anlag för de här bina och ärtorna. För att kartlägga då vilka anlag som fördes vidare till nästa generation. Och det här kallas då för korsningsschema. Så han korsar hjärtum med varandra till exempel, det är ju väldigt känt. Och då lade han fram en teori om ärftlighet, hur de här anlagen förs vidare i nästa generation. Och hur de kan kombineras slumpmässigt så får man då olika typer av utfall. Och vad han kom fram till är då att det finns dominanta och recessiva anlag hos ärtor och bin. Och det är ju liksom grunden då för genetiken. Det här var ju långt innan DNA och gener hade upptäckts. Men han upptäckte i alla fall att det fanns dominanta och recessiva anlag. Så om vi tittar på det här med ärftlighet då, så handlar det ju om kromosomerna. Då. Så vi får ju kromosomer från fadern och modern. Och de här är ju identiska då. Undantaget är ju att, alltså identiska i form och så. Men de är ju inte identiska i innehåll.
Men de är ju identiska i form och funktion kan man säga. Undantaget är ju könskromosomerna hos man då, där det finns en X- och en Y-kromosom. Och hos kvinnor finns det två stycken X-kromosomer. Men om vi tittar då på alla andra kromosomer, med undantag för könskromosom hos man, så är de i identiska i princip. Och då är det så att det finns områden på de här kromosomerna som man kallar för alleller. Och ett sånt här område kallas för locus. Locus är ju lokal, alltså plats då. Plats för arvsmassa. Och på de här allellerna så kan det då finnas recessiva eller dominanta anlag eller gener. Och har man då ett dominant anlag och ett recessivt anlag på just den här allellen då, så kommer ju det dominanta att ge sig som uttryck hos fenotypen. Så nu tittar vi på genotypen här, så det genetiska underlaget. Och det innebär ju då att om man nu får två recessiva alleller på de här locus då, locus där, så kommer man få det recessiva anlaget som fenotyp. Men får man en mix där, så kommer alltid det dominanta då bestämma uttrycket hos fenotypen. Så det här handlar alltså om genet har sig uttryck eller inte. Och dominanta anlag betecknas alltid med stora bokstäver. I det här fallet så är det stort A, och här är recessiv då anlag, recessivt anlag som betecknas med lilla A. Så här är då ett korsningsschema för kaniner som är svarta. Och fenotypen svart färg då kommer av det dominanta anlaget stora C. Och det recessiva anlaget lilla C är brun färg. Och här kan man då se två stycken svarta kaniner som har recessiva anlag i sin genotyp. Alltså de har ju lilla C då, båda två. Och de har också dominanta anlag stora C, båda två. Så när de korsar sina arvsanlag genom en avkomma, så får de fyra kaninungar, och i 25% av fallet då så kommer det leda till att de får en brun kaninunge, eftersom de recessiva anlagen kan framträda då genom den här korsningen. Om vi läser det här schemat då, så betyder det i det här fallet då, i första fallet, den här kaninungen, att kaninungen får ett dominant anlag från den ena föräldern och ett dominant anlag från den andra, två stora C, och då blir den svart. I det här fallet så är det då ett recessivt anlag från den här föräldern och ett dominant anlag från den här föräldern. Och då får man stora C och lilla C. Och då blir det också ett dominant anlag här, stora C, så det kommer bli svart färg även här. Här har vi då ett recessivt anlag och ett dominant anlag för svart färg, stora C. Så här kommer det också bli en svart kanin. I det här fallet så är det ju ett recessivt anlag här, lilla C, och ett recessivt anlag här, lilla C. Och det leder ju till att den svarta färgen inte kommer att uttrycka sig här, eftersom det är två stycken små C:n som motsvarar då brun färg. Så fungerar det med de här korsningsschemana. Och det här är ett väldigt simpelt, enkelt korsningsschema som jag visar här nu. Så det var det hela. Nu ska vi se. Vi stoppar här då.